Välkommen till Vältra hus och hem. Här har jag hittat en riktigt bra produkt. Den kommer från Fiskas. Det är alltså en skräpplockare. Den är riktigt bra. Öppnar 23 cm. Och kan plocka allt från en liten skruv till en 50-öring. Och det är så stort som en A4-papper. Här testar vi. Se hur snabbt det går. En liten skruv. Jättelätt. En liten sak så som en 50-öring. Det går också. En liten rundsak. Funkar jättebra. Och påsar eller andra skräp. Snabb och effektiv. Sparar massa tid. Sparar ryggen framför allt. Tack.